Nej men tjingelångan och välkomna till en ny video. Ja, idag ser ni att jag har en Saab 9-3 bakom mig. Nej men tjingelångan och välkomna tillbaka till en ny video. Ja, som ni alla... Nej, nu fuckar jag upp igen. Tjingelångan och välkomna till en ny tvättvideo. Många har frågat om att vi ska tvätta en Saab, så idag har vi med oss min brukis då. Så det är en Saab 9-3 Aero som vi tänkte tvätta. Och som ni kan se så är den ju ganska skitig, den har inte blivit tvättad på väldigt länge. Så vi ska lägga lite fokus på bland annat Refined för att knussa upp typ däcksidor och mindre såna här gummidetaljer. För det är ju detaljerna som gör helheten då. Så att ja, häng med! Och som ni såg i början av videon så var ju däcksidorna väldigt bruna och äckliga. Så då är det bara att ta en borste och sen skrubba på med diverse produkter. Så ja, men Extract, Relieve och Dissolve. Sen är det bara att skrubba på så det är riktigt snyggt. Jag ska bara tanka bilen lite snabbt, så att här på TV känns det bara in med munstycket, sen tanka på va? Full tank på noll tid. Nu har vi då tvättat bilen med Purifier och torkat av den, så då återstår ju att dra på lite Refined. Och man kan ju klippa de här lite hur man vill, om det är lite tajtare ställen man ska komma åt, exempelvis här. Så om ni ser den här delen är lite tajtare, så då är det bara klippa lite och sen duscha på. Man duschar ju Refined. Som ni ser vart det ju jäkligt mycket bättre här, så vi ska helt enkelt bara fortsätta och dra på alla små plastdetaljer runt om bilen då. Så att, det är bara som sagt att klippa svampen om den är för stor och klumpig, så slipper man dra ut över hela lacken.
Då har däcken torkat, så då är det bara att dra in lite refined i applikatorn och sen gnugga på helt enkelt. De här däcken är väldigt torra, så man ser att de suger åt sig direkt. Så ett andra lager kan ju vara nödvändigt. Det är ju små detaljerna som gör helheten, va? Så att bara dra på alla små plastdetaljer så blir det som nytt. Sen tänkte vi även köra lite Vision Plus som vi uppdaterat formulan på, så att den är ännu enklare att lägga. Så det är bara ett par dusch i duken och sen applicera. Och sen vända på duken och buffa av. Och den här rengör jag inte bara, utan lämnar över en skyddande hinna som ger bra avrinning. Medan jag håller på att torka av det sista på rutorna så har David börjat refrakta resten av bilen. Och ja, ni ser ju, resultatet blev ju jättebra. Och plastdetaljerna ser ut som nya. Så att, ha det bra så länge, så ses vi nästa gång.